Okej, det här är en Phonix Gold monoblockförstärkare. Jag ska kika lite grann på vad den har för något att komma med. Här. Ska vi titta och se vad det är. Det syns lite dåligt, men hoppas det syns lite i alla fall. Subsonic filter. Boost, man har basboost, lågpassfilter, ställbart, delningsfrekvensen alltså, och här remote, och remote ligger inte med någon i kartongen utan det är ett extra tillval, det ligger med en skruva där, vad konstigt att inte remote ligger med, jaha skruvan är för att skruva fast slutsteget, och sen har vi auto turn on där, den knappen, och sen har du input voltage så att man kan ställa låg eller hög, så att låg nivå eller hög nivå, just så, låg nivå, hög nivå på den och automatisk påsättning höll jag på att säga på den. Gain, det vill säga volym, förstärkning. Förstärkning, volym. Subsonic filter som tar bort oönskade superlåga bas, alltså toner som inte örat kan uppfatta. Boost, basboost som jag tror är på 30-40 Hz någonstans. Det står på specifikationen. Lågpassfilter som man kan ställa den övre gränsfrekvensen. Så att om man bara vill ha djupbas till exempel så ställer man den väldigt lågt. Den är ställbar mellan 50 Hz och 400 Hz. Och där kan man koppla på en remote. Och där är en liten lampa som lyser. Jaha, det var det. Och så ska vi titta på andra sidan då. Se vad vi ser. Här är kopplingarna. Rejäla strömkopplingar för plus och minus och relä. Påsättningsknappen, alltså den, om man vill att det ska styras från när bilstyren går på så är den lilla där i mitten. Och här är om man vill köra flera högtalare kopplade samtidigt. Så måste det ju vara. Plus, minus. Så att även fast det är ett monosteg så kan man ha flera, man kan driva flera högtalare. Så det är inte så dumt att de har tänkt på det faktiskt. Ja, behändigt format. Den är inte speciellt stor. Jag ser min hand här. Den är inte så himla stor. Och ett fint amerikanskt märke. Jep, jep, jep.